Det är beachvolley-snacket här liksom. Klagar du på din medspelare, Tarvel? Att han inte peppar dig? Det är det som är er styrka, eller hur? Ja. Jag hinner inte ens se om det. Kom igen nu då, Tadva. Ja, men kämpa nu då. Ta det lågt då. Ja. Låter ni sådär också när motståndaren missar sina servar? Ni vann bollen. Han kan bara stå där och säga nej också. Nej, jag visste. Upp med huvudet nu, Tarva. Ah!